Då säger vi tvivelaktig varumärkesboost på Medis. Så här såg det ut i helgen. Varför stod ni och skrek ut med packet? Därför att de står här och säljer droger. De har ett utvisningsbeslut. Vi ska också just ikväll fokusera på en detalj i det här klippet som vi ser här då i en så kallad freeze frame. Hon bär alltså en så kallad Bondelid-tröja. Är det inte så att en annan, minst sagt, omtalad kvinna också har burit Bondelid? Titta här, det är en så kallad Arboga-kvinna. Just det! Som också bär Bondelid. Har du studerat Bondelid som varumärke? Jag har inte i närtid sett någon kändis som framstår som modern, kreddig, cool eller alltså, någon som man ser upp till som klär sig i Bondelid. Nej. Det är ett gammalt, trött varumärke som är nästan osynligt. Oj, idag. Oj, du kan identifiera dem. Ja, men de finns ju inte ens på Instagram. Och då är frågan, 2017 ja. Går det? Vi har gjort några lekexempel på detta. Extremhögen älskar Bondelid hjärta. Hashtag tröja och sen då våldta alla afghaner exempelvis. Ja. Och i det här tilltänkta exemplet då så har Christer Sandelin kommenterat snygg, men det vet vi inte om han skulle göra på riktigt. Exempelvis. Ja. Det är inte säkert, men så skulle det kunna se ut. Ja. Och även Bondelid exempel 2 med Arboga kvinnan skulle då kunna se ut så. Vi har ett exempel här då. Arboga kvinnan väljer Bondelid i sommar, gör det du också. Kommentar i princip. Från Mikael Bindefeldt exempelvis. Dör! Ann Heberlein frågar, finns den i svart? Ja. Så skulle det kunna se ut.